Den här veckans podd sponsras av Vimla och Digster Hiphop. Alltid uppdaterad med de bästa hiphop-låtarna just nu. Hej, alltså när jag tryckte på räck nu så gick batteriet ner till en plupp mindre. Bara men vad menar du? Ett knapptryck. Har du 2 pluppar eller en plupp? Ja, en plupp. Vad sitter du och knappar på nu då? Vad är det du kollar på datorn? Jag hör att du knappar på datorn. Jag kollar på Lyxfällan Robert. Jag river kravbreven. Men det är en plusartikel så jag läser inte hela. Men har du plus? nej, det har jag Är det inte. Aftonbladet plus? Jag har inte plus, så det bara står den. Men det var bara för att jag tror att jag har sett han Lyxfällan Robert sitta på Krukan på Söder. Aha. Och be folk köpa öl. Ja, men vet du vem det är förresten? Nej, berätta. Kommer du inte ihåg när vi var på Golden, när du var hemma, när vi hade varit på Panevino först? Jag vet. Jag vet. Ja. Mannen med skägg. Han gamla killen med stort skägg. Han som var jättelång. Nej, du tänker på han som typ hette Love. Men jag tänker på han som var gammal och var så här jättestor. Han som var bög? Ja, exakt. Va? Japp, han har varit med i Lyxfällan. Åh jävlar. Och han har tydligen en Prestige. skuld på 500 000 kronor. Förlåt, men det där är så jävla mörkt. Vad gör man om man har sådana stora skulder? Då skiter man ju i det. Då fortsätter man ju bara skita i det. Ja, men alltså, du kan ju inte göra så mycket egentligen. Men också är det så konstigt hur man får på sig de där skulderna. Alltså jag vet att jag hade typ kunnat få det. För att jag tänker så här, det där löser sig. Jag kan bara låna 30 000 här. Jag bara lånar 50 000 för att betala tillbaka dem. Vadå? Jag vill bara ha den här tröjan. Vadå? Jag bara går ut lite på restaurang. Vadå? Jag tar bara lite taxi. Alltså jag skiter ju i vad som kommer hända imorgon. Jag är bara så här, men vadå, det här funkar här. Jag kanske ska planera och göra det här, men det är skitsamma, det löser sig. Jag frågar mamma, jag frågar någon annan efter pengar. Jag tror jag har det beteendet i mig. Att fråga om pengar? Nej, men också att jag är en beroende person. Ja, men det tror jag verkligen. Ja, men som blir så här, vadå, lite, jag vet inte om man kan bli beroende av pengar. Att jag hade kunnat lägga pengarna på någonting jag tyckte var otroligt viktigt. Och sen hade jag bara skitit i konsekvenserna. Och sen typ skita i den saken som du köpte för de pengarna. Typ ja, men för resten av mitt liv. Ja. Ja, men jag är så, vadå? Om jag är jättestressad, om jag har 10 saker som jag ska göra, då går jag och sover. Då lägger jag mig, då kastar jag mig kläderna och så går jag och lägger mig och sover. Kastar du av dig dig kläderna? Nu ska jag ta kläderna? tag i det. Ja, verkligen. Dramatiskt gör jag det. Slänger ner på golvet. Ja. River sönder, du vet man har en skjorta som man tar och bara river upp hela skjortan så knapparna poppar och flyger. Det är mycket skjortor på dig. Du klär dig alltid i skjorta. Det är kostym, fracken är på. Nu när vi snackar om skjortor så kommer jag ihåg, jag fick en throwback till när vi gick i 8:an och du sa att det snyggaste stilen du var så här preppy. Är det någonting du fortfarande tycker? Förlåt, när jag har sagt det. Du sa det när vi gick i 8:an. Jag har ingen kommentar på det där. nästa fråga, tack. Nej, men jag tycker fan, alltså vadå, när jag gick i 8:an då hängde jag med alla de här Östermalms Syrkjol med hela dem. Ja, men det skulle... Och då var ju så, alltså du träffade inte på en enda kille på en fest som inte hade en rafferskjorta. Jag tyckte det var jättefint. Jag har aldrig haft rafferskjorta. Ja. Rafferskjortor med en sån här jävla skum pullover. Gärna lite halvlångt hår bakom öronen sådär. Ett par snygga fräscha jeans och typ gubbskor. Och en sån här barbo. Jag tyckte det var jättefint. Alltså nu om någon hade kommit fram till mig och sett ut så hade jag bara sagt nah. Men det är det jag menar, alltså att du inte kunde se det redan då. Men det är svårt det där. Alltså, det funkar ju alltid, det går ju alltid hem, det ser ju stiligt ut. Men det blir väldigt opersonligt för mig. För sig, jag kan inte riktigt säga någonting, kommer på nu, i och med att i 1:an så gick jag runt och hade en ganska tjock guldkedja på mig. Skojar du? Nej. Men vadå, du har väl också alltid tagit de här svennebrudarna med typ Odd Molly och Prime Boots. Har jag och en gjort liten det? pälskrage.
Verkligen Noel, verkligen. Skojar du med mig? Vänta, det här är någonting du hittar på. Nej, men jag vet ju vilka tjejer du har nasty med. Det här är någonting bara som du hittar på nu i din fantasi. Och även om det hade varit så... Nej, men du tror att jag anklagar dig för någonting? Nej, men det är inte det jag säger. Nej. Jag säger bara att du är inte bättre själv. Du skrattar åt att jag tyckte preppy var snyggt. Jag tycker att det är snyggt liksom, det funkar. Men idag om någon hade kommit fram till mig så hade inte det varit det första jag bara, damn son, you got some nice clothes on. Jag tyckte bara att det var roligt. Utan det hade varit så, jaha, du hade... ser ut precis som alla andra. Men det, jag tycker att det hade... Och du har också haft tjejer som ser ut precis som alla andra. Jag säger inte att det är fel, jag säger bara att alltså, bråka inte med mig. Bli inte arg, sluta skrik typ. Men jag har aldrig sagt att min preferabla stil är preppy. Och det har du gjort, och det tycker jag är kul. Preppy boy. Det var i 8:an, okej. I 8:an sa jag även att feminism var bajs. Just Alltså jag var ju den största motståndaren till allt sånt där. Sen blev du upplyst. Ja, det var ju så. Men vad är din preferens på stil då? Både på dig själv och folk du anser vara attraktiva. Nej, men jag har ingen... Det här blev jättejobbigt tycker jag. Jag tycker inte att det är kul att prata om sånt här. Det tycker jag inte om. Känslig punkt har jag. Ja, jag vet inte varför, men det har alltid varit det. Jag kommer nog alltid vara... Tycker inte om att prata om det. Skojar du med mig? Nej, jag tycker... Gud, du blir verkligen upprörd på riktigt. Jag blir skitupprörd, fattar du det? Nej, men vad heter det? Jag tror inte att jag har någon preferabel stil. Bara så inte för vanligt och inte för crazy typ. Förstår vad jag menar? Det är jättebra att du säger så. Men lagom. Fast inte för lagom. Inte för lagom. Själv då, vad är din preferens? Nej, men jag vet inte. Jag tycker Ludvig är jättesnygg stil. Ja, men tack. Du har också fin stil. Nej, alltså jag menar i och med att han typ bara har mina kläder på sig. Det är så? Han snor alla mina kläder. Ja, men ni har nice stil, jag gillar det. Tack så För er mycket. som inte vet hur Noel och Ludvig klär sig så kan ni väl checka in deras Instagram eller ta reda Twitter på det. eller vart ni lägger upp bilder någonstans. Kan du väl ta reda på det? Ta reda något på det, sätt? eller hur? Jag åkte ju till USA nu för första gången helt själv. Det var lite läskigt. Var det? Spännande. Ja, det var faktiskt lite läskigt. För att jag kände så här, det är väl inget som kan gå fel, men jag stressade nog lite mer för jag har aldrig brytt mig alls. Och det är så här, ja då med vissa planer, det löser väl sig för att jag alltid litat på att mamma löser allting. Ja. Men nu är plötsligt så är det ju jag som är tvungen att lösa allt om det går fel. Du vet, jag skulle ta en connecting flight i Frankfurt. Nej. Jag tänkte att det var så här, bara, men åker hela vägen. Det var så här, what's the big deal liksom. Nej, men det gick ju supersmidigt. Stackars Ludvig, typ första gången han skulle flyga, mycket snack om Ludvig nu. Men första gången han skulle så här flyga långt, det var ju till Thailand. Och då skulle han byta på 2 ställen och han hade typ aldrig så här flygit aslångt. Han är så jävla flygrädd dessutom. Jag vet, och han skulle sitta där på det här flyget själv. Och typ, nej alltså jag tyckte så synd om honom. Men det gick ju jättebra. Han kom fram, han levde när han kom fram. Och det gjorde jag också. Men det är jävligt skönt att vara ensam. Alltså jag uppskattar det mer och mer och mer. Det är också lite speciellt att kliva på ett plan. För jag märkte att många som skulle åka till Frankfurt, där jag skulle ta mitt connecting flyg. Ja. Det var nog folk som skulle hem. Förstår du vad jag menar? Okay, ja. Så att ibland kan det ju vara att majoriteten av folket på planet ska någon annanstans. Men det kändes som att de flesta skulle hem. Det var så himla skönt på något sätt att så, ni ska hem till era hus och till era familjer och jobb. Medan jag sätter mig i flygstolen helt själv och är på väg långt bort härifrån. Men jag har nog alltid tyckt om att resa ensam. Jag tycker att det är så himla mysigt. Nej, men det var så mysigt. skönt. Eller hur? Men alltså, jag har haft sån brutal ångest när jag har varit hemma nu. Jag vet inte om jag snackade om det förra veckan. Jo, vi har snackat om det i typ 3 veckor tror jag.
Men Ja, men alltså så här, det är jobbigt att vara hemma och det suger för att jag älskar att vara hemma, men jag orkar inte vara hemma. Och det var som en befrielse och bara så här: so long bitches, nu åker jag en månad, vi ses, jag pallar inte mer. Plus att det har varit sjukt mycket drama hemma. Jag vet inte om vi har pratat om det, men alltså det har varit så mycket drama och folk har bråkat så mycket. Så jag är så här, hej då, gör vad fan ni vill, jag bryr mig inte mer. Hörs om en exakt. månad. Alltså verkligen lämnar allt, bokstavligen. Jag lämnar allt. Herregud vad skönt. Gud vad skönt. Käkade du var det några bra filmer på planet? Och åt du godis? Ja, alltså tyvärr så hamnade jag mitt i smeten bland ett stort sällskap som åkte tillsammans. Och jag tror de var från Tunisien, de pratade franska vet jag. Och så de ställde sig upp, alltså jag hade en fönsterplats först. Men sen så var jag snäll nog att byta för att någon ville sitta där med sina kompisar. Jag bara whatever, jag kan sitta var som helst för jag är själv. Men jag vill inte sitta emellan personer, utan jag bara, om jag ska flytta så vill jag ha då vill jag ha aisle seat, Ja, exakt. där vid gången. Men så hamnade jag ändå bland det här sällskapet och de bara skrek och ställde sig upp och skrattade och de festade och de drack, alltså hela resan. Så jag sov inte en blund som jag brukar göra. Eller jag somnade till lite, vakna, somnade till lite, vakna. Men jag såg Will Smith-filmen där han spelar en... Krabba. Va? Krabba. Vad menar du nu? Will Smith i The Crab Who Couldn't Lie. Du vet... Nej, inte den filmen. Utan han spelade en snubbe från Nigeria. Och han var en doktor. Och helt enkelt så handlar den om hur jävla farligt American football är. Concussion tror jag den hette eller något sånt. Den har jag hört om faktiskt. Den var väldigt intressant. Det var kul att se Will Smith i en sån accent. Because he was talking about, jag tänker inte försöka mig på. Men jag tyckte han spelade den väldigt bra. Det var en väldigt intressant film. Det är så sjukt hur korrupt allting är. Du vet, världen är så korrupt. Ja, men du kollade, det var väl inte en dokumentär? Nej, men det är ju based on a true story. Alltså det här hur mycket makt NFL har och hur stort fotboll är i USA. Inte då fotboll som vi spelar, utan där de går alltså huvud mot huvud som tjurar och attackerar varandra. Ja. Det gör folk sinnessjuka. Alltså folk förlorar förståndet. De blir deprimerade, självmordsbenägna. Alltså förstår du? Det är som att slänga en stor slägga i huvudet på någon. Med hjälm givetvis. Men de här slagen som de får ta mot huvudet varenda match i kanske 20 år, deras professionella karriär. Alltså man blir ju inte frisk. Men är det någon som tycker att det är kul med det där, alltså från början när man börjar köra? Jag förstår inte vad du menar. Alltså med amerikansk fotboll. Om det är någon som tycker det är kul, ja det är största sporten i USA. Ja, men varför tycker man att det är kul att köra? Jag antar att det är sjukt mycket adrenalin. Jag vet fan, de springer, de hoppar på testosteron, det är slagsmål. Vad finns det mer som stereotypa män kan älska liksom? Vad vet jag? Jag har inget intresse för fotboll. Motorer och sågar typ. Sågar vet jag inte riktigt. Ja, men jag tänkte bara på Robot Wars. Där hade jag har inte sett den. Har du inte sett Robot Wars, programmet Robot Wars? Nej. Ja, jag vet vad du menar. Ja. Gud. Som han i Big Hero 6. Ja, exakt. Det är det han håller på med. Ja, alltså det är typ det bästa programmet. Alltså vänta, nice. Varför slutade man med det? Det är ett så här program som hyllar teknik och är så här, uppmuntrar alla små kids typ att bli så här teknikintresserade. Och det är ingen som skadas, utan det är bara handlar om att den som är smartast vinner. Ja, verkligen. Och det är mycket mer våldsamt. Det är mycket mer våld än vad det är i amerikansk fotboll. Är det mer våld? Ja, du menar så? Okej, så att folk skulle bli ännu mer engagerade. Ja. Men det är ju rätt sjukt. Du borde faktiskt se den filmen. För det är helt sjukt hur NFL verkligen mörkar detta. Att säga nej, vadå? Det är inte farligt. Det är så här, men det krävs det verkligen så mycket för att förstå att kraften och smällarna som huvudet får ta i 20 år inte gör dig sinnesro. Alltså, what? Jag fattar inte.
Men vad är det de har för makt att du får inte göra saker? Nej, men det är ju då den här doktorn, jag kommer tyvärr inte ihåg vad han heter, som kommer på ett samband. Alltså han ser att det är, han kan bevisa att det är på grund av de här smällarna mot huvudet, alltså tack vare fotbollen, som personerna dör eller tar livet av sig. Men NFL bara förnekar det här. Alltså de förnekar det. Och om NFL förnekar det, då förnekar ju världen det. Så att det är ingen som lyssnar. Alltså det är ingen som lyssnar. Och det är inte så här, den här doktorn vill ju inte att fotboll bara ska, det ska försvinna. Men samtidigt så är det så här, hur många amerikanska soldater går ut i krig. Då vet man åtminstone så här, okej, jag kan bli av med min arm. Jag kan dö här. Men att spela fotboll, då tror folk så här, men jag kanske får lite skrubbsår på knät. När det själva verket egentligen är, jag kan bli sjuk i huvudet. Alltså jag kan ta livet av mig för att jag kommer må så dåligt av det här. Om man inte vet det är helt orättvist. Men sen får väl folk bestämma själva. Så, tycker jag att det är värt risken. Om det är det, ja. Vad fan. Då vad spelar då kan man inte göra någonting. Nej, men de måste ändå vara medvetna om vad riskerna är. Ja, men det där är väl... Men samtidigt så är det så här... Jag tycker att man kan få göra lite som man vill. Man ska inte tvinga in om man inte tycker att det är rätt, så ska man inte tvinga in sina barn i en sån sport där man kan bli sjuk i huvudet. Men samtidigt så... Nej, men det är ju många som inte ens vet om det. För att de tänker så här, vad fan. Det är ju skitkul. Amerikaner, vi älskar ju fotboll. Det är som att vi sätter våra barn på fotboll här. Det är den sporten. Den är ju så gigantisk. Utan att man tänker, vet du vad? De krossar typ skallen. Ja, det är sjukt faktiskt. Hjärnan flyter ju runt i en vätska. Hjärnan nuddar ju aldrig själva skallbenet. Den flyter ju fritt. Men sen när man får de här dunsarna, då man får kanske så här hjärnskakning och sånt, fast gånger 20, då är hjärnan slås emot skallbenet. Och det ska den inte göra. Den ska liksom flyta runt där fritt och glatt i vätskan. Men tänk då att hjärnan slås emot skallbenet gång på gång. Ja, jag visste inte det. Nej. Men nu vet jag det. Bryr du dig om professionella fotbollsspelare så mycket? Gud vad du är elak och kall. Jag bryr mig om människor. Alltså, det är hemskt att de riskerar sina liv utan att veta om det. Alltså bokstavligen riskerar sina liv. Vadå? Jag bryr mig väl inte om de vill spela fotboll. Men det är hemskt att bara... Det är som att lova någon att gå ut i krig och lova sig nej, det kommer bli jättebra. När man vet att det finns en stor risk att du kan typ springa på en mina. Ja, men alltså samtidigt... Varför ska man hemlighetshålla sånt? Men jag tror att det är många av dem som spelar amerikansk fotboll som vet om det här. Men... Nu ja, men inte förut. Jag fattar inte riktigt vad du försöker backa här. Jag vet inte heller faktiskt. Inte jag heller, men det ska vi ta reda på. För att jag vet också att... men alltså, jag tror inte att de bryr sig för att de får ganska mycket pengar. Fast jag hade brytt mig om jag visste så här. Det är som att bli boxare, du vet. Boxare kan ju också få lite den grejen eftersom de tar så mycket smällar i ansiktet mot huvudet. Men då man vet om det. Men om någon hade sagt det finns en risk att 28% av spelarna som spelar professionell fotboll kommer att förlora sitt förstånd. Alltså man förlorar sig själv. Det var 28% alltså? Ja. Ja, jäklar. Det är rätt mycket. Jag har för mig det. Jag tror det stod någonting om det i slutet. Det är ju alldeles för många. Ska man göra så istället att man låter bara människor som inte har någon förstånd spela? Det hade ju blivit otroligt intressant, alltså, måste jag säga. Det hade ju blivit våldsammare antagligen. Våldsammare, mer... Jag tror ingen hade riktigt... Eller fredligare, att alla bara hade kommit överens. Ja, kan vara så. Att man tappar förståndet och då inte förstår liksom konceptet där med att vinna eller förlora. Utan man tycker bara att det är kul och så är man vänner allihopa. Ja, men eller hur? Men också att formationerna och allt sånt kanske inte riktigt går hem. Nej. Hos någon som inte förstår. De bara springer. Alla är som Forrest Gump typ. Ja, men det är ett gäng ett glatt gäng i hjälm som står nere på en plan och snackar. Men tyvärr så blir de som blir sjuka av det här
inte speciellt glada. Så man blir störd på ett sätt som får en att ta livet av sig. Man känner inte igen sig själv. Jag måste kolla vad den här jävla... Det heter CTE, bitch. CTE. Och det står för Bajs. Chronic Traumatic Encephalopathy. Ja, jag sa ju det. Det här most common found in professional athletes participating in American football. Du har fått sån Ice himla hockey, klang professional i wrestling, stunt rösten. performing, bull riding, va? Du har fått sån fin klang i rösten när du talar engelska. Det låter så himla fint, tycker jag. Skojar du? Jag tycker att du är jätteduktig. Gud vad du inte tycker om mig. Jag tycker inte om dig heller. Men va? Jag är precis snäll. Men jag hatar dig. Jag hatar dig, Noel. Varför? Jag hatar dig. Gud, jag har hittat den nya mattrenden, Sara. Aha. Sushi-burgare. Nej, men det där kommer inte hålla. Alltså det där är så här kul grejer man ser på internet. Ja, men en burgare här såg skitgod ut faktiskt. Men har du hört om gyro i Japan? Är det när man äter hundvalpar? Nej, det vet jag inte om de gör, men det gör de säkert, men inte på det stället. Det är alltså världens bästa sushi. Vänta, Sushi Dreams, The Dreams var sushi. Ja. Exakt. Jajamän. Jag vill verkligen gå dit. Alltså jag ska verkligen försöka boka det nu. Kan man boka För jag bord åker där? till... Ja, man måste boka flera månader innan. För jag åker till Japan i sommar, så då måste jag boka det nu. Och jag pratade med en kille som hade varit där och han är så här: vänta, du tror att du har testat bra sushi förut? Du tror det, va? Jag bara, Och han bara tittade på mig och bara, Man vill ju äta nej. mycket. Man vill ju äta mycket sushi då. Nej, men alltså, jag har hört att det är riset som är hemligheten. Hur de gör riset. Ja, uppenbarligen. Alltså visst att du kan ha bra lax eller typ så. Men det måste ju ändå vara så, alltså... Nej, men det är ris och sen är det högkvalitativ fisk. Alltså den bästa fisken typ. Ja, hur mycket kostar det tror du att käka på gyro? Jag vet inte. De har väl en annan slags valuta. Jag hör för mig att det var typ så här 30 000. Men det är ju 30 000 japanska bla bla bla. Ja, okej. Men det lär inte vara så mycket kanske. Jag tror absolut inte det är billigt. Vad fan, den har ju typ 3 Michelin-stjärnor. Ja, Men stället är ju pyttelitet och typ ligger i en så här tunnelbanstation. Jag tycker det är så jävla trevligt. Ja. Att det verkligen är så här: hej, kom in, käka, dra. Ja, men vill man verkligen att det ska vara det? Är det inte lite antiklimax? Men jag tycker det är det som är lite charmen. Att det är så jävla ocharmigt. Men lite charmigt måste det vara. Alltså nu snackar inte jag om att det ska vara så här, att det ska vara tända ljus och grejer. nej, inte, eller typ så här, men det ska vara en plasma-tv i tallrikarna eller sånt där. Det bryr mig inte. Gud vad omysigt, skojar du med mig? Men det bryr mig inte om. Eller fattar du med? Jag vill inte att det ska vara så här köttigt, överdrivet köttigt. Bara att man kanske kan ha någonting som är lite mysigt. För just nu ser jag framför mig typ, alltså samma stuk som det typ på en McDonald's. Fast med sushi. Hur vågar du jämföra gyro och sushi med McDonald's? Jag bara frågade lite snabbt. Jag menar bara liksom atmosfären. Nej, alltså först och främst så är det pyttelitet. Ja, det är precis, är det som det där stället vid Medis? För det finns ett litet sushi-ställe precis vid Medis. Men det finns typ 3 pers kan sitta där inne. Vet du vad, jag tänker inte prata för mycket om det. Jag har inte ens varit där. Men jag hoppas verkligen att jag kommer åka dit. Och då kan vi prata om det. Så kan jag berätta om mina smakupplevelser. Och så får du stoppa ner en liten bit i väskan åt mig. Så ser vi hur bra det smakar 3 veckor efter. Verkligen. Men det kanske är som McDonald's. Det kanske är som McDonald's, du vet. Man lägger ner den i en påse och sen blir den oförändrad. Ja, usch. I 3 år. Usch. Står den där och ser perfekt ut. Usch. Fy fan vad vidrigt. Ex on the beach har ju gått och blivit mitt liv. Nej, men jag vet. Jag vill bara säga det. Att det... Men vad händer då? Jag har inte sett 3:e avsnittet. Du. Joey kommer in. Har du sett Joey? Joey. Nej, alltså det flippar bara. Alla börjar bråka så jävla mycket. Alla. Men jag tycker det är så sjukt. Jag tycker det är så sjukt program. Alltså jag tycker det är så sjukt.
det är också så jävla härligt ändå med alltså Sverige på något sätt. För att jag tänkte på det här med Idol. Du vet, man har ju en ny Idol-jury nu i år. Ja. Och det är sjukt att Idol fortfarande är så framgångsrikt som det är. För att i andra länder så har ju The Voice tagit över eller X-Factor, du vet, man vill ha något nytt. Men i Sverige då kör vi fan på Idol. För att vi kan inte ha så många talangprogram. För att det finns inte tillräckligt mycket människor i Sverige kanske, eller vad vet jag. Men till exempel att X-Factor fick ju inte så mycket tittare. Nej. Så då la de väl ner det. Och The Voice fick inte heller tittare, så då la de ju ner det. Men saker som består i Sverige, det är ju de här skitprogrammen. Alltså missförstå mig rätt. Det är inte det att de är dåliga, men att det är skräpkultur på ett fantastiskt sätt. Ja, typ det kan vi inte få nog av. Bonde söker fru. Ja, men alla såna där reality-program. Alltså vi vill bara ha mer och mer och mer. Och det kanske är en utveckling som både är bra och dålig för människan. För att det är så här, alltså det finns inget intresse för att se talangfulla människor som kan sjunga eller som kan jonglera med en hand och 10 bollar. Men vi vill jättegärna se folk som bråkar och folk som bara snackar om saker som är irrelevanta egentligen. Och som är dumma människor vill man kolla på. Varför är det så? Tror du att det är för att vi vill känna oss... Alltså jag känner mig extremt smart när jag tittar på ett sånt program. Ja, men jag tror också att det är så här... Alltså vem fan pallar ens umgås med den här personen som ska vara så här goody two shoes och vara så här duktig hela tiden. Det var så här... Men förstår vad jag menar? Att man vill inte sitta och ha alltså självrannsakan själv. Alltså rannsakan själv. Och kolla på någon som uppenbarligen är typ smartare än en själv. Eller är bättre moral, har bättre Men jag vet inte om jag moral. håller med dig. Alltså mitt favoritprogram är ju Vem vill bli miljonär till exempel. Jag tycker att det är så jävla dåligt. Nej, jag älskar det. Eller Smarter than a fifth grader. Alltså jag älskar Are you smarter than a fifth grader? Fifth grader. Are you smarter than a fifth grader? Nej, men sån är jag. Sen älskar jag ju såna där program också. Men varför är det så att vi inte kan få nog av att konsumera fulkultur? För att jag tror att det är så här. Det är väldigt lätt att konsumera. Så som samhället utvecklas just nu så är det så att det man konsumerar, det ska man konsumera snabbt. Det ska inte vara så att du sitter på en bio i typ så 4 timmar. Det håller inte. Utan det ska vara liksom... Men har man någonsin suttit på en bio i 4 timmar? Filmen Das Boot är 24 timmar. Nej, det är den inte. Jo. Den tyska ubåtsfilmen. Ja. Som för övrigt har det bästa soundtracket i hela världen. Ja, whatever. Oj, otroligt. Det visste jag faktiskt inte. Jag ber pappa alltid sätta på det soundtracket för att jag tycker det är så bra. Alltså det är då... Ja, nu knackar någon här. Dock... Kom in! Vad är det? Hello? Hi! You're resting. I'm resting and recording a podcast. Okay. Do you want to come in? Fuck off! No, I can give you time. We have next door. Yeah. Fuck off! Yeah. Fuck off! Fuck All off! right, Fuck thank you off! so much. I'll be done in like 20. Fuck you. Hoppas du hör Men det som här. att han hör dig. Han hör liksom inte dig. Jag hörlurar på mig. Vad fan är ditt problem? För att jag hade kanske kunnat hetsa dig eller så psyka dig till att säga fuck off istället för hej då. Det är jättesmart. Nej, men vadå? Oj, en film. Ja, verkligen. Nej, men alltså om du tänker överhuvudtaget typ så här YouTube-klipp och sånt shit. Alltså allting är typ så här 3 minuter. Ja, men jag tittar ju hellre på 3 minuters Vem vill bli miljonär? Ja, men alltså det jag menar bara är att det ska vara enkelt att konsumera allting. Allting ska bara vara enkelt och gå snabbt. När du konsumerar då fulkultur så det blir lättare att göra det vardagligt. Visst, du kan kolla på Sherlock Holmes också och uppskatta det och njuta av det. Men jag tror inte att du kommer göra det varenda kväll, utan då är det mer alltså fulkultur eller saker där du inte behöver liksom tänka efter eller resonera någonting. Men sen får man inte heller på ett sätt, så är det ju så att hur definierar man en talangfull människa? För på ett sätt så är det så här. Jag tror allvarligt talat inte
att alla kan vara med i ett sånt program som Ex on the Beach till exempel. Ja, Eller du vet, alla sådana program. Jag tror inte det. Jag tror inte att alla familjer kan ha Keeping Up with the Larsens, Keeping Up with the Flakes. Jag tror inte alla familjer kan ha det. För att nej, de kan inte sjunga, dansa, de kan inte måla, de är inte kreativa på det sättet. Men samtidigt så är det ju någonting hos alla de här på reality shower som får oss att vilja titta på och följa dem. Alltså, Ja, jag vet att det var något TV3-program så här, Circus, någonting med Malaga Circus. Ja, Cirkus Malaga. Magaluf. Vem tittade på det? Ingen tittade på det. För att det var ointressanta människor. Men sen till exempel om man är en karaktär, om man är Samir från Paradise Hotel, hur bra har det inte gått för honom? Jättebra, för att han är en karaktär. Om han är bäst i världen på att sjunga, det vet jag inte om jag kan säga. Men han har ju ändå någonting som får oss att vilja titta på honom, att vilja konsumera det han gör och att vilja följa honom. Så måste det även vara med dem på Ex on the Beach, för att det blir intressant att titta på. Ja, exakt. Jag tror inte att vem som helst hade kunnat vara där inne. Man kan inte bara slänga in typ 8 ungdomar och vara så här, party nu. Nej, för att tänk om alla de här ungdomarna blir vänner och bara har skittrevligt hela tiden. Men inte heller det. Alltså jag hade också kunnat se, jag tror att folk hade, mina och våra kompisar, vi är typ samma vänner. Om vi åkte ner i några veckor till diverse paradise-ort, så tror jag att vi hade haft skitkul och haft fett intressanta grejer. Alltså jag tror att folk hade tyckt att det var roligt att titta på oss. För att vi är faktiskt roliga människor, det får jag väl lov att säga. Ja, men samtidigt så här, då känner vi redan varandra. Förstår du vad jag menar? Tänk Ja, dig sanningen. främlingar som sitter, istället för vid matbordet på middagen och sitter någon typ klär av sig naken och börjar dansa på bordet. Utan de sitter där och käkar civiliserat och frågar sig bara, ja, men vet du, har du sett Making a Murderer? Ja, men typ Du och jag. Snackar om så här vardagliga grejer. Men det Jag gör tyckte det man var ju kul. inte när man är lite berusad i paradiset. Nej. Men samtidigt, det finns folk som också fuckar ur, men som fortfarande inte är intressanta. Alltså jag kan väl säga på en gång så här, när jag kollade på Ex on the Beach då, så här, du är skön, du är oskön, men jag tittar fortfarande på dig. I don't fucking care about y'all på resten. Ja. Det finns ju intressanta och ointressanta människor. Sen tror jag att alla som är i det programmet är ju castade för att vara intressanta. Men det är fortfarande en hierarki i intressant-trappan. Så är det ju med allt. Det är en hierarki i allt. Det är en person där inne som är ledaren och alla andra är så här, ja. Liksom Kim Kardashian är ju liksom, men alla där är ju på något sätt någon slags, de är ju på någon slags topp av intressant hierarkitrappan. Det måste de ju vara, annars hade de inte bott i sina mansions i Calabasas och kört Rolls Royce. Hur mycket pengar tror du att de får för ett avsnitt? Jag har faktiskt ingen aning. Men det som är lite sjukt är att tänk dig Kylie Jenner. Ja. Hon är lika gammal som oss, hon är 97. Vad fan gör hon? Hon går runt på dagarna och snapchattar sig själv och bara, this is my lip color, this is my lip gloss. Du vet, hon förnekar ju att hon hade gjort läpparna i hur många månader som helst. Sen kom det ut, hon bara, yes, I've done my lips. Bam, jag släpper läppföretag. Hon är ajt. Alltså förstår du? Det är det hon har gjort. Ja, hon är inte dum, hon är smart. Men vad gör hon ens? Hade hon haft chansen att göra något sånt här om det inte var för hennes familj? Absolut inte. Det går jättebra för henne, jag är glad för hennes skull. Men det är ju sjukt egentligen att det hon gör, och hon är lika gammal som oss. Samtidigt, jag köper inte hela den där grejen att så här, om det inte vore för din familj så skulle det inte vara någonting. Alltså inte så att du säger det nu, men alltså det där argumentet, för det håller inte, för att det är så här, om inte min familj var den familjen så som den är, så skulle inte jag vara den personen så som jag är. Alltså då skulle allting vara annorlunda. Förstår men det jag tänker? menar är till exempel när vi gör den här podden, eller när du gör din musik. Alltså folk köper ju eller lyssnar på din musik för att din musik är bra. Och sen kanske så okej, podden, folk visste ju vem jag var innan vi startade podden. De kanske inte visste vem du var. Det är klart att man har gives and takes från alla. Men om dina föräldrar hade varit, om din farsa var Kanye West och du bara, vet du vad, jag vill göra ett rapalbum. Tror inte du att du hade sålt
lite mer då. Jo, 100%. Ja, det säger inte att hon är talanglös, för det har jag ju precis sagt att hon inte är. För folk vill ju följa henne. Men det är ju sjukt egentligen så här, vad gör hon? Jo, hon vaknar upp, hon snapchattar lite och typ går på så här events. Det är hennes liv. Ja, Vad gör hon egentligen? någon måste göra det. Nej, men det är helt galet. Tror du att Kylie Jenner använder sig av Vimla? Mobilföretaget? Jajamän, det här är en bra segway tycker jag. Ja, men det... nice övergång där. Vi är den här veckan sponsrade av mobilföretaget Vimla. Som är typ... Ett nytt företag, Ja, som är typ the good guys i branschen. Känns det som. Det spelar ingen roll vilket abonnemang man har, utan all data sparas oavsett. Det är skitbra. Det är... Man är då medlem. Man är inte kund, Ja, exakt. utan man är medlem. Exakt. Men sen är det också skönt att det är inga luriga såna här, asterisker. Du vet när det kan stå en liten stjärna så här, bara 299 kronor per månad. Och sen står det en liten stjärna. Och sen längst nere på pappret så står det då i mini text. Du måste ta hand om 100 000 sköldpaddor. Exakt. Så det är inget inga sånt, sånt. det är inget lullull, det är inget bla bla. Det är rakt på sak. De är schyssta. Och sen så något annat är riktigt bite. Vi kan inte Var det prata. Balt och Ait eller? Ja, bite. Nej, men de ger bort, delar med sig av sin vinst. Det är skitfint. Och alla får rösta. Så att de har så här, nu ska de ge bort 150 000 till exempel. Så kan man gå in på vimla.se/rosta så kan man rösta på då Mind, RFSL eller Djurens Rätt typ. Och så får man rösta vilka som ska få de här pengarna. Mind jobbar ju med psykisk hälsa. RFSL stöttar HBTQ. Gå in och rösta och kanske bli medlem. Vi är även sponsrade av vår kära vän Digster. Och idag så är det då Digster Hiphop med de bästa hiphop-låtarna just nu. Och veckans låt, det är jag så himla glad över. Det är Famous med Kanye West och Rihanna. Ja, vad ska man säga? Alltså jag har ju börjat lyssna på Kanyes album frenetiskt den senaste veckan. Jag har sagt, nej, du vet. Men nu den senaste veckan så har det för mig bara växt något otroligt. Alltså jag älskar hans album. Jag tycker det är ett mästerverk. Jag tycker verkligen det. Jag sa i början när det kom ut, alltså precis första dagen så tyckte jag att det var så här. Ja, det här var så här. Men alltså man måste lyssna på det. Exakt. Och sen så är det så här, bara vänta, det här är så fruktansvärt bra. Så det är typ det enda. Och jag är så glad också att det är just låten Famous. För att det var en låt som jag hade missat på albumet. Typ. Nej. Jo, jag hade missat den, typ. Det har inte varit en av mina liksom, fokuslåtar, om du fattar. Nej, jag förstår. Men nu är det. Vad är din favoritlåt på albumet? Det är Albumet heter då The Life of Pablo. Ja, det är hans exakt. 7:e album. Men mina favoritlåtar är då, det är Famous. Sen så är det, men alla låtar är så jävla bra. Men Ultralight Beam och Father Stretch My Hands Part 1. De är så jävla bra. Jag älskar Ultralight Beam och Fade. I just fade away. Okej, jajamän. Det var det till det var den Alltså, är tung. the bassline i den är galen. Men ja, Famous i alla fall riktigt jävla bra också. Men jag tycker det är fint med det här albumet, det är jävligt mycket samplingar. Det är fruktansvärt mycket samplingar. Vet du vad jag menar? Alltså till exempel refrängen i Famous är ju inte en original refräng till exempel. Det är till Ultralight Beam så är det inte heller, du vet så här, han har samplat den här Instagram-videon i det är ju jättemycket samples. We don't we want want the Lord and that's it. Nej men fan, big up. Jag är skitglad att den här låten är veckans låt i våran lilla podd, Den fantastiska resan. Och den kommer här.
Du lyssnar på Famous med Kanye West och Rihanna i spellistan på Spotify som alltid är laddad med den bästa hiphop-låtarna just nu. Digster Hiphop. Hiphop. Yeah. Man, I can understand how it might be kind of hard to love a girl like me.